Strömstad, där vart vi var. Nej, det är mycket villare. Här lever villaxen. Ja, vi planerar ju att gå till Bobacke. Till Bygdeå. Där är Bobacke. Det är Bobacke som är nära Bygdeå. Det var det suga. Vi kanske kommer att träffa på Erik. Men vem vet. Och Per kanske kommer. Kanske. Det är Tobias som filmar. Med Tobias kamera. Katt. Det blev grabbra grabbra. Klara, färdiga, gå. Nej! Oh, yeah! Det var start. Mållinjen, du ser pinnstolpen. Ja. Nej, men det är typ Erik. Någon som bråkar med sin kompis. Erik. Är någon som tagit en tugga? Anna. Anna. Anna någon. Ytterboda. Ytterboda. Ytterboda asa. Det kanske är vid som han har. Vad kan det vara? Woho! Kolla det här vad du missar, Lisa. Världens jäkla hjortronställe. Hur mycket hjortronhallon menar jag som helst. Skratta lagom. Du ska inte skratta åt mig. Ska jag hjälpa dig? Ja, tack. Nu går vi Per. Kolla jag. Då ska vi gå höger. Ja, det är klart. Det är och då kommer vi gå över den fors igen, för den här är just det. Mycket mygg här! Oj. Nej, inte kameran. Inte min morgonansikte.
härligt att komma ut och sträcka på sig. På morgonen. Klockan. Vi såg. Typ